välkomna till ännu en Reagera på Paradise Hotel. Ja, börjar ni bli less på de här eller? Det ser inte ut som det. Det verkar som att ni tycker det är kul och vi tycker det är jävligt kul. Ja, vi tycker det är jävligt kul. Det här är såklart i samarbete med Via Free. Och vill ni se avsnittet utan våra ansikten som sitter här och skrattar och tjoar och gråter och blir förbannade, gå in på länken i beskrivningen. Exakt så. Vi har jättemysiga muggar här. Ja, jag har... Du har min hangover mug och jag har Powered by Unicorn Farts mug. Tjejerna kommer dö av garv nu. Ditt öga är snett, mannen. Här stelar. Alltså Lukas som groda. Och mos. Det var mos. Aldrig känt mig så ful i hela mitt liv. Han är ganska söt där. Men groda. Men hans var inte alltså, så här. Försökte han låta som en groda där, Lukas? Jag kan väl säga så här. Jag tycker väl inte att det är den snyggaste dressen om jag ska vara helt ärlig, men det kunde varit värre som han hade sagt. Det kunde typ inte varit värre. Det var fan kul. Nej men gud! Vem är det som hoppar så jävla mycket? De coola ljudeffekterna har lagt in. Så bara letar de efter tjejerna, bara vart är han? Man har en kung i huset och man har en drottning. Silvia och... Och så har vi, men vi har ju Carl Philip på, som är ett barn. Sen kommer ju, vad heter kungen då? Jag får inte fram det nu. Får inte fram det nu. Nej fan. Du äter upp alla mina popcorn. Det är slut. Tänk på vad du säger. Rebecka. Det här är Rebecka då som var med i Bachelor. Annas favoritdeltagare. Okej, det enda jag kan säga, jag tyckte inte om henne i Bachelor. Du kommer nu få träffa dina fem friare. Du kan när som helst ge den killen du gillar en puss på kinden för att välja honom till din partner. Hon pratar exakt som Jennifer. Har du inte valt honom för kille nummer fem, är det han som blir din partner. Ja, så här, vad ska jag säga. Jag tyckte inte om henne i Bachelor, men jag kanske kommer inte komma med här. Man vet inte. Det var vad är hon i Bachelor då? Kommer hon långt där? Ja, rätt så. Men det är ett helt annat program, så alltså det är så jävla... Ja, men omtyckte han killar då? Va? Omtyckte han killar då säkert? Vadå killar? Det var en kille, Niklas. Han tyckte väl om henne flera gånger? Ja, Niklas. Ja! Jaha. Och hon är syster då till Jennifer som är med nu. Just det vet vi för att... Hur fan vet vi det? För vi pratar med deltagare. Just det. Okej, alltså shit, jag är så nervös. Där jag spelar in alla intro. Jag är 27 år gammal och jag kommer från Karlstad. När jag kommer till final så kommer jag kasta kulan. Inga konstigheter. Oj, jag fick lite brysningar. Gullig Disney-prinsessa. Jag kommer få hela skiten att explodera. Jag tror hon gör sig bättre i PO än i Bachelor. Jag tror också hon kommer göra sig mycket bättre i PO. Det blir som en annan grej. Ah, ja. Man kan tjäna mycket på vad lite... Eller, min dröm ja, finns. Man kan tjäna mer på vad man är kaxig här. I Bachelor blir det som jävla... Man blir omtryckt av vad kaxig här. Hur sjukt. Att det är syskon. Det har väl aldrig hänt för oss? Det har aldrig hänt, inte vad jag vet. Man ska checka fett. Alltså jag hade ju dock blivit fett lack om det hade kommit in ett syskon till någon. Jag hade bara så här, hallå, spelet! Ja. Hur fan ska man kunna tävla mot dem? Alltså jag blir sur bara folk har hälsat på varandra på Facebook. Ja, jag alltså för att jag har alltid kommit in och inte vet, känner någon. Men hallå, hur tror du det var för mig? Alla ni kände alla, tjejerna alltså, kände alla, typ lega med alla er och jag bara, nej. Ja, inte mig då. Men nej men alltså jag fattar vad du menar, men då var jag såklart visst om jag men första jag var så här, jag kände ingen, hade ingen koll på någonting. Alla var folk har så här vaga kopplingar. Jag blir så här, bara vad fan. Efter en tugga föll hon ner i sömn och var tvungen att lämna slottet. Nej. Men vänta. Ja. Stefanie, du måste direkt packa ihop dina saker och lämna hotellet. Men det här är en sån där typ av... Nej men hon har inte åkt ut. Nej hon har inte åkt ut. Kom igen Paradise Hotel, det här har ni gjort tusen gånger. Vi fattar att vi fattar, ja. Det är så uppenbart. Gud ja. För det är sjukare och ibland får man ju lämna hotellet. Alltså det beror på vem det är. Och hon kommer få komma tillbaka. Jo och sen så, jag tror att det kommer bli någon sån här val. Det tror jag också. I efterhand är det bra att ha valt Marcelo. För jag tror att Nina och han är ganska starkt par och det var bra att kicka ut Nina.
Jävlar! Heja fan på Rebecca! Hon är sjuk! I like her! Jag tycker om henne i PH, i PH tycker jag fan om henne. Hon verkar inte vara rädd för att kicka ut hennes syras kom, verkar bara alltså, så. Ja, nej men hon tänker ju bara spel, alltså hon är smart. Hon är så här, de är, för jag fattar inte varför de andra sitter, faktiskt, någonting jag inte tänkt på. De har alltid så här, men vi måste kicka ut, måste sära på de starka. Och ingen ser hur starka ni och Marcello är ihop. Ingen, vi tänker än så här, vi kanske måste kicka ut någon men av dem. Det är det som är lite grann, att man blir det här stabila paret. Mm. Liksom. Du och jag blev ju också lite grann Gud, så. Ja. Smile, Emma blev... Fast då såg ju människor det. Och de var så, alltså Jeppe jo, försökte ju sära på oss 25 miljoner gånger. Jo, men han, jo, precis. Och i slutet där så. Mm. Jag menar, de lyckades ju till slut. Ja, exakt. Många exakt. Exakt. Nej, men jag menar, jag fattar inte varför ingen annan övertänker så. Nej, men precis. Och det är så här, eller vad man i alla fall sett det. Ja, men sen är det också så här, det är alltid den här bitterheten i slutet. Man, så här, man vill att de två som står mot varandra ska kasta kulan. Så att man kanske kan få en 1000-lapp. Exakt. Eller vad fan, eller vad folk vill se en kula kasta. Så då ofta gynnas ju inte typ ett kärlekspar. Nej. Det beror på vilka personer som... eller hur man tänker när man vill ge. Ja. Jag känner ändå att liksom, när det kommer till tjejer så är det ingen tjej du kommer svika. Jo, för att man kör ju ut någon tjej. Alltså det är vi som tjejer. Ja, du vet hur man spelar ut folk liksom. Sant. Såhär. Note to sister. Det är det här förhållandet handlar om, det. Man spelar ut folk. Man kör ut dem, de ska liksom packa väskan och dra. Exakt som den där tjejen gjorde nyss, såg du det? Man delar ut fötter, alltså man delar ut en fot till någon. Hon bara, aha, okej, så det funkar. Enjoy paradise. Det är inte bachelor, du får inga rosor. Det är inte så det funkar. Är hon typiskt din brud? Alltså så här, ändå så. Nej, inte riktigt. Eller ja, jo, alltså jag har egentligen inte så mycket typer så. Men du vet, hade hon varit hemma hos mig och man är ju full. Ja, eller skitsamma, inte ens bara ett ligg. Ja, jag är så. Du sa att absolut. Jag hade bara, nej, inga problem. Men ingen dejt så? Nej, ingen dejt som jag hade typ, nej. Mos, när var du senast på dejt? Ja, faktiskt. Jag ska fråga när fan var du senast på dejt? Ligga något tas på kuken. Jo, alltså. Nej, men hon är skön. Hon är riktig flippare. Och det är en sån tjej vi behöver där inne. Jag tror att hon kan bli riktigt rolig på festerna. Att få båda syrrorna i sängen hade ju varit jävligt kul. Alltså. Det hade varit kul. Det är ett mål. Det är ett mål man kan sikta mot. Visst, jag har ju Nina. Fuck. Men annars men han är det action. Han är fan den enda som pratar, alltså som vågar så här. Jag tycker alla andra killar blir så här, vad fan. Finns det inget testosteron där? Nej, han vill ändå ha lite grann så här. Ja, han bjuder på sig själv. Mm. Men lite grisig men, också. Ja, men lite grisig. Lite grisig. Jag tycker ändå om henne, det gör jag. Jag måste ändå säga det. Söt. Ja. Erika, vad tycker du egentligen om Lukas? Alltså jag tycker Lukas är jättehärlig och jag tar ganska lång tid för mig att få känslor så att jag tror inte jag kommer få känslor för någon överhuvudtaget här. Men jag tycker om Lukas jättemycket. Det var typ jag. Ja men jag vet det. Jag struntar i dig för så säger ofta tjejer faktiskt, de är lite fega. Sen visar jag att jag älskar dig. Mattias. Mm, så fin. Ångrar du dig idag att du spelat med Stephanie? Daniela och Ida, då alla tre har dömt. Jag ångrar faktiskt ingenting. Jag har varit ärlig hela tiden. Men känner du att du ångrar lite att du lyssnade så mycket på Dani, alltså hennes skitsnack om mig och Jennifer, det första du gjorde när du kom in i huset? Känner du att du ångrar det? Jag har inte lyssnat på något skitsnack från någon annan. Jag har gjort min egen uppfattning om er. Tyckte du att du försökte med mig och Jennifer då, i början? Jag tyckte inte att du, mig och Jennifer försökte alls med varandra. För jag tyckte inte att ni försökte med mig. Men det var ju ni killar försökte som kom in till oss tjejer, eller hur? Det var ju ni killar som kom in till oss tjejer. Fast jag fick och alla andra killar försökte, förutom du var Edi specifikt. Jag valde att göra det som gjorde så att jag var kvar. Ja, men då var det ju att du lyssnade på Daniela. Det var det jag frågade. Jag lyssnade på Daniela när jag gör ett smart val för att ta kvar mig själv. Varför tror du att Dani och Ida ryter då? Men gud vad hon är arg på Mattias. Så kände du att du valde fel sida? Precis. Ja, just nu självklart. Ja men alltså gud vad dumma frågor. Alltså, men det här är en så jävla värdelös fråga. Jag fattar inte vad... Alltså, vad... Som, varför ska hon grilla? Men då kan man ställa exakt. Försökte ni lära känna mig? Jo men, Mattias, alla fattar att du gjorde det för att stanna. Du gick till den delen av tjejerna som du klickar mest med. Ja. Så funkar det i alla Paradise Hotel-säsonger. Alltid, mellan alla grupper. Nej men gjorde du det till mig? Dubbel moral. Rebecca, varför blev du så förvånad av att Jennifer står med Lukas? Lukas är lite spillevink och det är inte den som jag normalt sett skulle tro att min syster skulle stå med. Spillevink alltså. Faktiskt, det är de mesta här egentligen. Men har ni samma typ?
Vi kan nog ha lite liknande. Ja. Mm. Men ändå inte. Ja. Hon håller på lite med Mos, och Mos är inte min typ alls. Tänk, vet, kan Mos kanske min typ personlighetsmässigt? Det vet jag inte. Hon menar att du är skitfull. Ja, exakt. Typ så tolkar jag också det. Som om lyckas här. Nina! Nej, men det var lite spinky. Men, ja. Nej, spinky, inte spinky. Mm. Lite pajat liksom. Ja, just det. Ja, men spillevink kan man också tolka lite grann. Ja, ja, det är sant. Rebecca är ju rena motsatsen av vad Jennifer är. Jennifer är snäll, hon får ofta skit av andra tjejer men ger inte skit. Rebecca är elak och vill skapa kaos och drama. Vad som händer nu, i mitten av säsongen, det är ju verkligen att människor börjar få panik. Ja. Och psyket börjar alltså det tar på att bo med samma personer, par som man ger, vänta, värme, du har ingen alkohol. Mobil, alkohol, bakfylla, du stör dig på folk, du kan inte gå någonstans för att få lugn och ro, du får aldrig sova, du får aldrig sova ut, du vet det, allt, du ska alltid ringa, synkar. Så, det är därför det blir också mer spännande, för människor har väldigt kort stubin. Ja, ja. Jag vill inte byta ut min partner för jag vill bli prins, men jag vill göra ett gott intryck på dig. Det vill jag verkligen. Bra, va? Trevlig. Alltså jag känner att ibland så tänker du fan med... Ja, om du ens tänker överhuvudtaget. Faktiskt. Nej. Jag vet inte, jag ber om ursäkt då om du har fått den uppfattningen. Men du vill alltså inte byta ut Erika? Nej, jag vill verkligen inte byta ut Erika. Alltså där hade han vunnit ifall han sa ja, alltså jag känner mig inte säker och jag vill ha en backup eller vad fan som helst. Sen är hon så jävligt oskärre Becka som outar han att han... Det är så jävla alltså, bra. Jo, men det är osmart mot henne. Han, ja. Vem har du helst velat stå med? Just nu så vet jag inte riktigt med Benjamin. Jag känner att du verkar lite oärlig mot mig och säger en sak till mig och en sak till någon annan. Jag förstår verkligen. Kan du förklara för mig bara då, eftersom det är ändå du som... Alltså påpekar nu att jag säger jag vill bli en prins, jag vill bli en partner. Men sa du, nej men sa du det? Alltså det är väl bara frågan jag har till dig. Nej, jag har inte sagt att jag vill bli en partner eller en prins. Du har frågat mig, skulle du vilja bli en prins? Och nej, jag kommer inte säga nej där. Jag säger ja. Alltså exakt så som hon sitter. Exakt så känner jag. Det är lite hajdarvarning på. Ja. Han bara så här snubblar in så man bara... Jag tänker så här, tyst, alltså du vet, alltså, Benjamin står bara och gräver, mamma står medan han pratar så och gräver. Alltså, titta på honom! Titta på honom, så vilket geni. Från vad jag fattar som hade han gärna ville gärna ha puss och bli en prins. Benjamin sa ju att han inte hade sagt någonting om att han ville bli vald som prins och bla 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 bla, men jag menar, jag var ju där. Ja. Jag känner att jag är en prins alltså. Om jag blir prins så alltså, jag kommer göra allt för det. Alltså jag skulle pussa på dina tår. Ja, det går inte misstolka alltså. Nej. Tyvärr Benjamin. Han är ärlig från början och sa så här. Nej, jag måste säga så här. Smile gör ju så där. Smile tar jag alltid. Jag tycker Smile är expert på att ta hand om jokrar. Problemet är med Smile att han lämnar aldrig eller får det aldrig att se ut som att han lämnar sin partner i sticket. Exakt. Han så här kör Smile i ett drag. Han skulle kunna gått bara jag vill bli prins. Då kan du, jag och min partner spela. Exakt. Så hade Smile gjort. Och så hade Smile sagt så här: "Och så fixar jag ihop det. Jag löser det. Jag känner Christian. Han ska stå med henne." Exakt. Du vet, han pusslar ihop saker med en liten del av gruppen och så gör han så på massa. Benjamin, han går och säger så här: "Jag vill bli prins." Och sen har han ingenting. Alltså det är ju jätteosmart att säga så om han inte visar henne att han bryr sig om sin nuvarande partner. Det är ju det Benjamin snubblar lite på här. Och även att absolut, han sa ju att han vill byta ut Erika. Det har ju han sagt. Ja. Och om han nu vill det, han ska ju inte säga det så klart och tydligt till en ny person som han inte känner, som han inte egentligen kan lita på. Nej. Det är väldigt dumt. Nej. Det känns som att alltså det är faktiskt det Smile gör. Jag sa det så här, jag säger fan det, alltså jag sa det, du fan, jag kan inte göra det du gör. Nej. Alltså han är grönjävlig på det alltså. Och Benjamin tror jag försöker det. Men det faktiskt bevisar nu att det krävs lite skill. Ja, verkligen. För det. Du har haft det jobbigt här nu Benjamin, och det är bara att ändra på din plan som du har haft här och så
kan det inte bli sämre än det som hänt. Och så säger vi så här att vi alla kommer stötta dig oavsett vad som händer. Benjamin har begravt sin egen grav, absolut. Ja, men det var bra om jag själv uppskattar inte det spelet han har gjort här. Men folk behöver inte spotta så jävla mycket skit på killen. För att folk vet redan att den här killen mår inte bra. Bra, Robin! Jag tar Benjamin och inte Smile. Ja, precis. Alltså, var det självklart? Jag skojar, nej. Alltså, det är verkligen inte där. Nej, men det är så. Men, alltså, de har rätt där. Jag gillar inte när ni jämför fast det är du själv som gjort det. Ha kul! Ja, men ha kul, slappna av! Det är det jobbet som var. Men gubben... Helt uppriktigt. Men så jävla jobbigt. Ja. Det är inget kul för han. Definitivt. Så här är det när man är 19 och inte vet vad man ger sig in på. Det är fan i mig. Även, alltså, så här, vi gick hårt på han ganska hårt förra veckan. Men alltså det... Men det är fan synd om han. Gud ja. För att, alltså, absolut. Jag är fan inte långt ifrån åldern 19. Men... jämför mig själv med när jag var 19 så är jag inte så som jag är idag. Nej, alltså precis. Man lär sig så jävla mycket. Där 18, 19, 20, ja. Typ. Och det är ju därav som man blir så här. Det är svårt. Det är svårt att veta vem man är och hur man ska göra. Exakt. Och samtidigt ha pressen av att det här kommer vara i tv så man blir vara älskad. Exakt. Ja. Det är svårt och jag tycker Robin sa det bra. Han bara, men lägg bort din plan. För det var ju så här brukar jag säga det. Han kommer in, då har du liksom, vad ska jag säga, en mätare på alla. Du är neutral. De har inget intryck av dig. Du vet, så som han höll på mot Erika, det här med att nu måste du välja mig. Du vet, den mätaren går bara ner. Istället för att ge energi. Och det är det jag tror ärligt talat inte att Benjamin menade det. Att det skulle, att det ska vara en sån som... Nej, absolut. Jag tror bara han är så himla lost. Och det, det blir fel när man är med i tv. Ja. För att då får man en smäll mot sig själv. För att man vet bara inte bättre. Han skulle bara ha varit sig själv. Varit jätteöppen, ärlig, varm. Bry sig om människor. Ha kul. Ja. Släpp spelet. I alla fall första, andra dagen. Gud, ja. Men nu är det jättesvårt för han att ro tillbaka. Och nu ser man ju... Alltså, han är ju full. Och det är ju ändå, det här är mer Ben, det här är Benjamin som vi ser nu. Jag tycker dock att Benjamin var ganska utsatt, men samtidigt så tror jag att det var saker som han behövde höra. Jag tror också det, han behöver komma ner på jorden och bara, nu har du vad alla säger här, ta åt dig av det här. Ja, för jag, exakt, jag tror det var så jävla bra att det är så här, vet du vad, vi kommer, du får gärna vara med. Ja. Om du är med dig själv och avslappnad och inte är bara taktik, nej. För det tycker vi om, det tycker vi är kul. Exakt, så han har ju fått liksom en, de har ju ändå sagt till han hur han ska göra nu. Ja. Så att jag menar, det ska bli intressant att se, jag tror att vi kommer se en annan Benjamin. Ja, jag tror också det. Tror fan det. Fan, Pandoras box, på något sätt ska nya terapi. Gubben, hon är ledsen. Alltså sen att hon ser in i smänt, inte det. Det är nästan du. Ja men mannen, du kommer in, du måste ju allt hålla kvar. Det var därför jag sa, du gjorde det bra, du höll dig kvar. Nu är det en ny vecka, nu kan du snacka med alla andra och lära känna alla andra. Nu behöver inte du spela. Exakt, bra faktiskt sagt det man så här då. Fan, alla här har gjort, kolla på min första säsong, gubben. Jag var sämst. Du kanske gjorde samma grej då. Kör på Erika, kom här nu. Ja, vad fin mot. Det var riktigt skönt att Benjamin fick en svar. Ja, men det var fint att grabbarna så här... Han behöver det också, så att inte folk går och snackar skit bakom hans rygg. Det här kommer han dock att vinna på, att han visar sig känslig. Alltså det var, gud, det var bra för han. Svepanden, eller? Ja. Men det här blir man glad av. Jag blir fan glad av. Jag tycker så jävla synd om man bara. Det känns som man är en ny person. Alltså man... Men jag tycker om att jag vill ge extra mycket så här, tummen upp till Marcello, Robin och Erika. Men jag tycker de gjorde det riktigt bra. Så kanske de andra också gjorde massa saker, jag vet inte. Men det har jag sett. Och det är så här, det är sjukt att du kommer in och bidrar med den exakt den tjejen som jag känner att fan också, det kanske har ett till par. Det är verkligen det. Det känns... Jag förstår att han gillar Erika. Alltså, ja. Hon är skön. Men va? Nej, alltså det är så jävla sjukt. Jag är väldigt svårt att få känsla på dissen. Det är fan, Erika verkar ha tagit mitt hjärta med storm och det är jag jävligt glad över. Alltså jag chippar dem. Kille och jag tycker verkligen om honom jättemycket som person, men här inne så har jag inga känslor för Lukas just nu. Men varför kysser han då?
Ja, jag... för att hon kanske, alltså hon ska göra om honom. Jag känner ingenting för dig. För att han är så pass känslig. Ah, okay. Och jag vill ändå bevara vår relation. Det är lite grann att spela på hans känslor. Eller när det är det, bokstavet talat. Men jag menar, jag säger inte att det är fel att göra det. Jag säger bara att hon kan väl utnyttja varandra. Mm. Alltså, hon kan ju, hon tycker inte illa om han liksom. Nej, men han är ju väldigt kär. Men han är ju lite kär. Mm. Så då blir det ju speciellt. Men ja. Så ska det gå. Och så har man hejaklackmos där. Så ska det gå. Alltså, jag älskar fan, jag vill också fan. Varför sa han alltså med oss? Jag vet inte. Nu är bara, så ska det se ut. Och det uppskattar jag. Du har ju fortfarande tufft alltså. Veckan är över. Samtidigt är jag ändå så här. Jag kommer på väldigt bra fot med er grabbar. Mos gillar mig, du gillar mig. Nej, jag gillar inte det. Gör det fint. Jag skulle sagt samma sak. Men de hör inte. Jag tycker det är skitjobbigt att Jennifers syster kommer in. Och inte bara det, utan att Marcello ska vara på Jennifers syster. Han ska limma, flirta, skärma. Han ska ge henne all uppmärksamhet och noll till mig eller någon annan. Alltså, den här sagan har jag hört 5 gånger nu. Ja, verkligen. Men det blir väldigt svårt. Alltså, förlåt. Men Marcello, ni har suttit här hela kvällen. Vill inte du vara där borta? Jo, ska vi festa? Vad gör du med honom? Nej, men jag fattar vad du menar. Ja, men ändå så sitter du här med honom. Alltså, du säger ju hela tiden att vi ska ha kul och ingen ska prata. Men prata det, du det här kommer bli sjukt. Men du kan inte prata med honom där borta. Förstår du vad jag menar? Okej, men vi kan gå sätta kommer ja. Ja, ja, men gud, vi pratar inte om någonting konstigt. Absolut. Hon är så paranoid nu alltså. Jag vill inte, men hon är fucked up i huvudet. Tror jag. Fråga Jennifer. Nej men gud! Så fråga hennes bästa vän, det vill säga din syster också. Alltså det där var det sjukaste. Det där var det sjukaste. Det var det roligt och lite läskigt. Ja men faktiskt. Och så bara, man hade ju sagt någonting ganska hårt så tror jag inte det blir väl. Fråga Jennifer, du tycker exakt samma sak. Ja men verkligen. Åh gud. Säger att han har känslor för mig, kär mig, men att han gör... Jaha, så han har ändå sagt det. Och det är jättetufft liksom. Jag blir ledsen och ja. Jag tänker såklart som alla andra tjejer att är inte jag lika fin som hon eller rolig som hon är? Eller dansar inte som hon gör? Men... Och det är skittufft verkligen, absolut. Mm. Men lille... Ja, det är fan inte kristigt. Är det där? Vad sa hon? Men jag tror hon sa jag är så dum. Nej, men snälla. Men gud, hon är så himla kär. Ja, vad fan, alltså det är inte... Nej, det är fan inte kul. Det är fan inte kul så. Alltså, och du vet, om man önskar typ att... Alltså, jag någonstans där så önskar jag att Marcello fick höra det där. Typ, ja. Men varför säger du till mig att du är kär? Alltså, ja, men alltså, hon måste ju driva på konversationen lite mer istället. Mm. Men samtidigt så tror jag inte hon vill outa sig själv. Alltså, jag tror, nej, men så är det ju. Jag tror hon försöker skydda sig själv fortfarande. Och sitt hjärta, vilket man fattar. Det är ju så här man långsamt förskarvar ut sitt hjärta. Mm. Det är bättre om jag får komma och vara Dr. Phil. Nej, men alltså, det är bättre att, som du säger, ta konversationen, ta tjuren vid hornen, styr upp det, ställ dem mot väggen, för då kan man få gå vidare. Mm. Nu blir det som att det pyr. Mm. Du vet, det pyr. Och men det är så jävla läskigt. Ja, nej, men det är jättejobbigt att säga. Och för Marcello, jag tror han har ingen som helst problem med det här. För han är det så glasklart vad han gör. Han har kul med två tjejer liksom. Mm. Och det är inget fel, det får man. Mm. Men det, man måste ju också ta i att han just nu bryr sig ju inte om hennes känslor. Nej. För han vet. Att ja, men hon speciellt om han har sagt att han är kär, ja, eller men, så som hon säger. Absolut, exakt. Och han vet att hon blir arg. Ja. Så att han vet vad han ja. Att det hade blivit bråk om han hade liksom... Nej, han går ner. Ja, okej. Ja, men det var väl bra. Ja, jag är sugen på att sova med prinsessan. Absolut, för hon är den som är mest framåt att ta för sig här inne. Därför skulle jag inte banga på att hamna i säng med henne. Men just nu har jag Nina och jag gillar Nina, så jag följer mina känslor. Hur mår du? Ja, men alltså han, det där är också på Marcello, han kan inte bara göra så här heller. Du ska bara lära känna mig riktigt och inte tvivla på mig, för hatar när du tvivlar på mig. Marcello, är det konstigt? Jag förstår det, Nina, jag förstår det. Förlåt Nina. Alltså det där är ju, alltså det där går ju alla igenom, så där är att lära känna stadiet. Ja, alltså det här är sån jävla, alltså det är så här, det finns typ inget rätt och fel. Nej. I den här situationen. Alltså, och sen också typ, har du tänkt spela med Robin, det är Bettinas partner, det är lite fittigt alltså. Ja, precis. Så här fittigt och det ska man inte säga. Nej. Men det är liksom Bettinas partner. Ja, men det vet jag också. Det är lite konstigt att... Jag gillar ju Robin också. Alltså nu, hon... Men vi har ju inte packat ihop. Hon har tagit Anielas roll.
Jävlar vad Nina kör hårt alltså. Hon kör jävligt hårt. Ja, riktigt hårt. Och det där är liksom verkligen spela på det här. Alltså där, det är fittigt alltså att ta någon annans partner. Ja, ja, så här. Alltså, men alltså jag förstår ju. Alltså redan ge skuldkänslor innan man ens har tänkt. Alltså, ja, ja, men alltså hon giltar. Ja, men hon har ju dock rätt. Hon har ju rätt i att... Jo, men hon har inte gjort det. Alltså, hon nej, inte jag gjort vet. Nej, nej, men hon, nej, precis. Men det är ju det som är... Hon, jag kan också säga att Nina spelar lite spelet nu också. Gud, men, gör det, men gör det på det brutalaste sättet. Mm. När man guilt, alltså, spelar på känslor. Alltså använder känslor. Ja, verkligen. Det är ju jävligt så här. Verkligen. Nej. Nej, det har vi inte gjort. Nej. Jag hade jättegärna spelat med honom också, såklart. Alltså jag digger honom som person, men jag vill inte, du ska vara osäker liksom. Mm. Trots att alltså Jennifer är från den ärlig. Vänner på hotellet har samtidigt nu blivit en av mina största hot. Men när man uttalar upp det som att jag har baktat ihop mig på, alltså, för Bettina typ. Alltså, ja, att jag har också baktat upp oss bakom Bettinas rygg, det är ju sådär. Oh shit. Be jävligt lack. Nej, jag blev ledsen också, jag trodde verkligen. Jag kunde ni vara... Alltså vad som är väldigt synd här, det är ju att... Jennifer sitter fortfarande och försöker vara ärlig och försöker alltså göra det så bra som det går tills alltså så hon försöker ändå ha kvar vänskapen tills och hoppas på att hon aldrig behöver välja medan Nina och Bettina har redan bestämt sig för att så här, nej. När alltså de blev ju skitnödiga när Rebecca kom in. Gud. Och så liksom Nina hon vände ju så alltså hon har ju vänt direkt. Mm. Så nu är precis som du säger att istället för att liksom typ så här bara känna av läget liksom skulle liksom hur stor är sannolikheten att Jennifer faktiskt väljer sin syra framför mig? Ja, för på samma sätt kan man ju vända det på att så här, men vet du vad, om det krävs att hon skickar ut sin syster, hennes syster kommer inte säga upp kontakten och bara åh gud, du skickar mig från världens hotell. Och det vet ju vi nu när vi är här, men tänk när man är där. Ja, tänk det var sjukt att få in någon typ syskon. Alltså, men det är ju sant som du säger, att tänker man så ja, då är mycket större chans att få behålla en vän om det är din syster om du skickar ut den än som du nyss har träffat och fått jättebondigt med. Exakt. Och det skulle ju Nina lite grann, hade hon varit smart, hade ju hon planterat de här tankarna i Jennifer. Och typ faktiskt försökt komma Rebecca nära. Ja, ja. Och Nina skapat, spelar ju alltså, inte ett jättesmart spel. Nej, det är väldigt känslomässigt och ostabilt. Som sagt, det är för hårt. Ja, och lite känslomässigt och ostabilt om jag ska säga vad jag tycker. Vad är det? Annars kommer jag ställa mig. Jag vet inte ens om han kommer ställa sig bakom mig. Han kan lika gärna ställa sig bakom mig. Han kommer ställa sig bakom mig faktiskt. Vi får fundera, Johan. Men kom till mig och säg innan. Om du har ändrat, alltså ska du... Men Lukas, fattar inte Lukas att han ställer henne jättemycket mot väggen när han säger sådär? Alltså vad Lukas just nu inte fattar, det är att han lite sabbar för sig själv. För att han ska vara det stödet, att säga, vad du än gör, jag har din rygg. Exakt. Alltså han ska vara den så att liksom, han är nummer ett fortfarande. Nu kostar ju hans relation med Erika. Exakt, bara för han vill hellre ha det här och det här. Mamma, men nu får du... Alltså så här, men han offrar sin egna relation för att ha kvar en viss typ av kille, alltså en speciell kille. Alltså det var exakt som när jag offrade mig, alltså min immunitet för att ha kvar smaj. Nej, vem var det? Vem fan var det? Haidar. Och det kostar ju bara det för en kostar, själv. Det kostar, ja. Mattias. Ja, jag visste det. Fan vad skönt det känns. Jag är kvar här på Paradise Hotel. Ni blir inte av med mig. Fan, alltså, nej, det är direkt så jävla direkt synk när man kommer ut. Hur känns det att vara kvar? Fuck Erika, varför gör du det här valet? Mm. Jag blev ju glad att hon gjorde det. Fan vad kul. Asbra. Nu fick hon tillbaka lite. Ja, hon fick tillbaka. Tog tillbaka lite power. Gud ja. Skitbra. Är det någon speciell du är besviken på? Inte besviken på någon. Jag ville att Erika skulle välja med den hon kände passade henne bäst för spelet. Det här skulle han ha sagt hela tiden. Det kom ut nu när han står vid sidan av. Men det är ändå skönt att han fick... Han klev ut på topp. Alltså, exakt. Han klev ut på plus. Jag håller med. Benjamin, kom in fel. Men... Klev ut på bra. Ja, jag tycker det. Han höjdes. Skitbra. I allas ögon. Det som hade varit farligt med att välja Benjamin, det hade varit... Benjamin har ju verkligen ingen annan. Så att det är det som man också måste tänka. Jag menar, kommer Stefan in nu? Vad händer då? Alltså, då så måste man tänka lite. Ja, ja. Men vi är inte riktigt klara än. Sa ju det. Vänta bara. Nu kommer det. Nej, det är Stefanie. Det är Stefanie. 100%.
Det de gör, nej det kan ju vara eller Daniela. Edin. Hej Stephanie. Yeah. Sa ju det. Fast nej, jag sa det. Ja, du sa att de skulle komma och åka. Ja! Nu åker ju! Nu åker Erika! Nej, Erika! Alltså, titta, jag ryser! Alltså, nej! Nej! Alltså, kolla! Vad sa jag? Vänta, spola tillbaka när jag sa vad händer om Stephanie kommer? Ah. Vänta nu! Erika, alltså, jag tycker fortfarande hon gjorde quote on quote rätt val. Det här är så sjukt svårt att förutse. Gud, ja. Men... fan vad hon gjorde fel val. Ja. Alltså jag behöver inte ens se det här. Eller jag vet inte vad som ska. Jag tror att jag tror att någon av killarna kommer få byta ut pussa eller något. Ja. Det har ju varit temat. Ja. Och då alltså okay, de har gjort det här flera gånger. Nej, jag ska välja från min magkänsla och jag har klickat bättre med Mattias. Aha, men kolla vad som händer. Stephanie kommer tillbaka. Men alltså jag menar, jag kunde ju liksom inte veta att hon skulle komma in. Jag kunde ju absolut ha förutspått det och gjort liksom ett annat val. Ja. Exakt, då hamnar man ju. Legenden säger dock att en kyss av äkta kärlek kan få en att vakna igen. Ja. Om någon av er killar väljer att kyssa Stephanie så bildar ni par med henne och er nuvarande partner måste lämna hotellet. Nej. Och för att göra det lite mer spännande så pengar. 20 000 kronor. Och 20 lax, det är inte ens en kväll på Avenyn. Nej. Kyssa Stephanie. Nej, han kommer ta det. 100%. Oj, helvete ska jag göra nu. Nej. Eller exakt, vänta. För när det här hände oss så var jag så här, fast alltså står man nu på min med fel partner blir det verkligen fel. Lukas kan ju gå fram och rädda henne för att rädda Erika. Next level. Varför ska just detta ske nu? Det är helt sjukt. Den kille som först väljer att pussa Stephanie på kinden får henne och hela rikedomen. Jag ryser. Kom igen nu Lukas. Var en riktigt smart jävel. Tänk smart du för fan. Tänk smart. Alltså Lukas, välj fan inte bort mig nu. Ja alltså. Kom igen nu Lukas, gå fram och ta den för laget. Rädda mig nu för fan. Ja. Du vet att Mattias kommer offra mig annars. Han vågar inte. Ja. Det skulle Lukas ha kutat. Ja. Jag skulle kutat. Eller vänta, men så jävla dåligt alltså. Ja, Lukas. Fan, det här är jobbet för matte också, alltså. Ja. Tanken slog mig absolut att gå fram och pussa Stephanie för att jag vill ha kvar Erika här inne. Men samtidigt, då hade väl folk tyckt att jag var en världens jävla idiot. Exakt. Och jag hade fått hela Sverige att hata mig kanske, så jag... Nej! Nej, det hade du inte fått. Hade du inte. Men vi som tittade utifrån uppfattade det här ju som att han är kär. Han borde kanske ha gjort det. Exakt. Så att, nej, så är det inte, Lukas. Exakt. Men det är svårt att veta när man är där. Så att veta hur det framställs, hur det man klipps. Man vet ju aldrig. Ett yppligt exempel på hur man kan tänka. Fy fan, vad feg det är, Lukas. Ja. Det betyder tyvärr att du måste lämna. Så jävla drygt alltså. Kom och ställa dig hos mig. Ja, det är synd, jävligt synd. Ja, jag hade synd. Velat ha kvar Erika. Synd, Erika. Ja. Jävligt svårt att förutsäga det här. Det hade gått, gud, ja. Men sjukt svårt. Ja, men det gör. Det visar ju bara att man inte ska gå på liksom vad hjärtat känner, att man måste tänka här inne. Så ja, men... det är att alla gör. Lätt att vara efterklok kanske, men... Ja. Okej hörni, den här veckan var riktigt bra. Riktigt jävla alltså, bra vecka. Alltså på så många sätt. Ja. Det har hänt mycket. Det har varit väldigt kul. Alltså, det kul, har varit roligt. Positivt folk och roligt. Åkt, folk har kommit in. Ja, det är drama också. Ja. Men i alla fall, tack för att ni har tittat på det här. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar nästa veckas avsnitt. Och har ni inte tittat på våra tidigare videos, glöm inte göra det. Mm. Och kommentera gärna om ni är lika ledsna över att Benjamin och Erika åkte ut. Som vi är, eller? Ja. Ja. Va? Jag vill bara säga älgoxe. Jag vill bara säga älgoxe och sen så kan jag stänga av den här videon när jag vill. Älgoxe!